Marco älskar ju pirsa. Han vill ju åla i Geggamoja och berätta viskande historier om sin tid som prickskytt i den finska armén. En gammal prickskytt i finska armén. Jag vet inte om jag har sagt det. Jag har sagt att jag var prickskytt i lumpen. Var du skarp? Alltså prickskytt? Ja. Fast det heter skarpskytt i Finland. Det var jag. Ah! Man undrar hur det går för Marco idag. Det låter som en kalv.